David Olsson. Ja, min utgångspunkt är att vi bör ha kanske en evidensbaserad arbetsmarknadspolitik och projekten. Ambitionen är ju självklart att det ska vara utvärderingsbart. Ett problem är just lite grann just det här med kontrollgrupper och vilken effekt man egentligen är sett att mäta. Och projekten har ju en budget. Och när projekten är avslutade, oftast så kännetecknas projektprocessen utav VTD-stadien, planeringsstadie, genomförande och sen avslut. Och sen så är det tack och goodbye. Men det går säkert att lösa om man ska kunna dra långtgående slutsatser, som Lena var inne på, kanske 18 månader efter försöksverksamheten är över. Och lite mer utav det skulle jag vilja se då, kanske. Jag kanske har sagt det tidigare, vi kikar just nu på att just försöka standardisera den här processen med att skapa tillförlitliga kontrollgrupper. Det är viktigt, det tror jag. Ett annat problem är just det här som jag var inne på tidigare, just att den här demokratiska synen på projekt, att vi har en låt alla goda idéer spira, och vi har en flora utav många bra idéer faktiskt som sker lokalt. Och för att dra lärdom av den här transnationella delen i projekt som vi har, så i till exempel i Belgien, i Flandern, så har man ett helt annat sätt att se på projekt, där man säger, vad kul, intressant att du har den här idén, men det här är inte den idén som du egentligen ska utföra, utan vi har redan sett det här i en annan del utav Flandern i stort. Så att de är med som idéskapare också, som en förvaltande myndighet också, när de tilldelar och ger beslut i projekt. Och lite mer utav det skulle jag kunna tänka mig att det skulle vara intressant att se. Vi är absolut inte där på Arbetsförmedlingens inom vår organisation ännu, men vi kan tänka oss kanske att kunna ha den ambitionen att vi skulle kunna vara där inom några år eller någonting sånt. Joakim Tranqvist, du har också pratat om, tror jag, att ett av problemen är att de tappar bort idén under projektens gång. De byter liksom idé. Ja, det var nog lite grann det jag tänkte säga nu, tror jag. Du ställde frågan om strukturella hinder för användbarhet i utvärderingar. Och det finns det ju. Framförallt utifrån att... För att en utvärdering ska vara användbar så ska den vara relevant. Och jag tror det är precis som du sa här alldeles nyss, att det finns alltid utrymme för intressanta utvärderingar. Och i det så ligger ju nyckelordet att de ska vara intressanta. Problemet då är ju att arbetsmarknadspolitiken förändras ju i rasande takt. Och ofta finns inte det intresset kvar. En utvärdering beställs och sen tar det en stund att genomföra det. När man sen kommer tillbaka för att berätta om resultaten så har politiken ändrats. Och då är intresset inte längre kvar, för då är den inte längre relevant. Så där är ett sånt strukturellt hinder. Det tar faktiskt tid att genomföra en utvärdering, men verkligheten förändras längs vägen. Sven Jansson, vet du vad säga? Evidensbaserad, alltså vad vi också har sett är ju det att man bör bygga upp kanske mera lärdom i projekten och överföra till framtida projekt då. Man stirrar sig lite för mycket blind med att ett projekt ska på något sätt utifrån en jättebra utvärdering och bra resultat förändra hela världen. Men det vi har också sett här, och det är framförallt vårt processstöd som har gjort några nedslag i olika projekt och tittat på det här med de som använder socialfonden som pärlbandsprojekt. Och då pratar jag inte om more of the same, utan då pratar jag faktiskt om företag som kanske har använt kompetensutveckling på ett strategiskt sätt genom att, så att säga, då haft olika projekt i kompetensutveckling som har följt efter varandra och haft då en långsiktig strategi. Att man har behov av förändring, man är också, så att säga, då beredd att göra de här förändringarna, och det är precis samma sak som man borde ha också i de här arbetsmarknadsprojekten, va? Att man måste starta där och finns det möjligheter till den här förändringen, är den önskvärd ifrån, till exempel för att ta som min kollega här David ifrån Arbetsförmedlingen, är den önskvärd att förändra, är ni villiga att göra den här förändringen om man nu kommer fram till det här, va? Ja, då kör man igång ett projekt, va? Om man använder det här och sen också använder kunskapen och bygger på kunskapen, då tror jag vi har kommit
en hel del egentligen mot vad vi generellt ser. Alltså väldigt många projekt som är more of the same. Man uppfinner hjulet återigen, återigen och återigen istället för att ta det en liten bit, litet steg framåt. Seminariet börjar lida mot sitt slut. Vi ska släppa in publiken. Jag vill bara ställa en lite dum fråga. Det verkar koncentreras väldigt mycket på de svåra grupperna och långtidsarbetslösa. Borde man inte projekta lite mer på handläggarna och de som ska hjälpa till och organisationerna? Och görs det? Alltså, det är ju egentligen det som är målet med det, skulle man kunna uttrycka det som. Sen ska det vara så att säga då bra projekt som gör att en långtidsarbetslös person som så långt ifrån arbetsmarknaden kommer in på arbetsmarknaden. Det är det yttersta målet då. Men alltså det är ju precis det att man måste ha fokus på. Vad är det? Finns det några nya och bättre sätt att arbeta på? Det är det som är. Och för mycket fokus är just, jag ska ta ett kort exempel. Vi har gjort en stor upplysning vad gäller dropout-projekt. Och när vi kallar samman då de projekten som just skulle starta, då pratar man väldigt mycket om att det var så att säga då de elever som inte hade klarat grundskolan, de skulle man genom åtgärder. Vad vi måste ha fokus på är ju egentligen, finns det några strukturella hinder? Varför händer det här egentligen? Är det systemet, är det utbildningssystemet, skolans system som behöver förändras? Man måste ha båda de ögonen med sig som en duktig utvärderare också givetvis. Vi ska se om det finns några frågor. Innan så vill jag påminna att nu ska ni också utvärdera det här seminariet och lämna in de här lapparna så blir de glada här. Och forskarna finns som sagt och för fortsatta frågor vid i SFs äppelträd på torget. Under äppelträdet. En fråga där bak. Du ska få en mick tror jag. Jaha, förlåt. Oj, det var många frågor. Jag kan börja. Ja, det var effektivt. Varsågod. Kassim Marsgård heter jag. Jag har sett och lyssnat och fått lite sån här fjärilar i magen. Lite nervöst. Jag har varit på seminarium som handlar om kreativitet och hur innovativt vi ska arbeta för att hitta nya mötesformer för att kunna utveckla system och organisationer. När jag lyssnar så låter det som att det finns en verksamhet som pågår. Helt plötsligt så blir det ett projekt som dyker ner, som lever sitt eget liv. Sen kommer en utredare och tittar på hur väl det här projektet fungerar. Sen läggs det ner, verksamheten återgår i gamla former. Det här känns ju inte särskilt innovativt. Det känns ju ganska gammalmodigt. Det finns ju enkla former att bygga in mötesplatser under resans gång, där man låter ordinarie personal gå in och ut ur systemet och lära för att ta med sig tillbaka till organisationen. Det finns ju system att ta in den politiska ledningen och låta den vara med under hela resan och både följa utvärdering och projektet. Erik Melander kan svara kort på det. Är det för gammaldags? Jag är lite osäker på vad problemet är, eller rättare sagt vad din fråga är. Implementeringsgrad. Ja. Ni använder fel metoder, kanske man kan bygga in möten och samtal med. Ja, det är klart att man under en pågående process kan ha kontakter, det är viktigt. Men det är också viktigt att ska man utvärdera effekterna av ett projekt, då ska man observera vad som pågår, inte påverka det som pågår, för att om man gör det, då kan man i efterhand inte svara på frågan om vad det var som ledde till förändringarna. Var det projektet eller det faktum att de som skulle genomföra projektet så att säga styrde deltagarna i det. Det blir väldigt svårt under sådana förutsättningar att säga någonting om vad som orsakade förändringarna. Så att så länge projektet pågår ska man observera det. Efteråt kan man dra slutsatser om hur man bör handla i framtiden. Till exempel med den här typen av möten som du nämner. Det tror jag är bra. Vi måste tyvärr avrunda här så att vi får hänvisa er som vill ställa fler frågor till äppelträdet så får ni svaren där. Tack så hemskt mycket till panelen. Tack.